Hallå allihopa och välkomna tillbaka till Let's Play Back Your Hair. Det här är din kommentator av Extremadventure Gamer. Och i förra avsnittet så klarade vi av Red Planet. Ja, som sagt, vi klarade av Red Planet i förra avsnittet. Och vi räddade Deadeye. Så nu har vi Deadeye med oss i vår besättning. Så jag tror att den sista personen vi ska rädda är en människa faktiskt. Och jag tror han hette Wily, var det va? Han hette Wily. Men vi får se på det när vi har klarat den här planeten, vad hon heter det. Men nu kör vi, Yellow Planet! Act 1, Yellow Planet. Som ni ser så är det ödemark här liksom. Det är mycket stenar och så här grejer. Och här har vi Deadeye nu. Som ni ser, han kan skjuta 3 skott åt olika håll här. Och det som är så bra med Deadeye är att han kan fästa sig i väggar och det. Så som ni ser där, han kan fästa sig i väggar och det, och så kan hoppa mellan olika väggar och det. Så han är verkligen användbar där på det området där. Men för nu så använder Bucky gör vi här nu. Ah, kom igen så, bort med dumma mask. Jag hatar de här maskerna. Eller ormar, hur de ska se ut som, jag vet inte. Med extra liv, very nice. Ah, bort med dig. Ah, wow, okej. Mer liv, tack. Tackar. Oh shit. Dumma luftskepp. Haha. Där tog jag allt skeppet då. Den försökte alltid träffa mig, men jag tog den först. Ah, där fick den mig. Äntligen, gatte jag med. Ah, shit. Jag vet inte om jag kan komma upp dit, men det är en extra liv är det. Ah, yes, jag kan komma upp. Ja, det var en extra liv. Jag tänkte väl det. Som ni ser där, så är han verkligen användbar. För han kan skjuta skotten typ vertikalt. Och så sådär. Lite på sidan så. Så han är verkligen bra så. Är han. Aha. Och här är det en power, va? Ja, det är den. Nice. En till så har han fullt power också nu. Deadeye. Uh-oh. Wow, okej. Okej. Det är power, men den får vi skippa. Vi får skippa den power. Okej, ska vi se, vi kan komma upp här. Det kan vara lite små, kan vara lite kanske jobbig så, men den är inte så där. Du ska bara se till att tajma det så bra du kan bara här. Det är ju det. Shit. Jag tror jag får ta backe eller? Vänta. Nej, vänta. What? Kommer jag inte upp dit? Så. Så kan man göra. Använd backe där. Det är verkligen... Det var verkligen användbart där. Använd backe där. För att komma upp längre upp.
Och akta för skotten, för vissa av de här skeppen skjuter också, gör de till och med. Ouch. Ouch, en komet i mitt face. Ouch. Akta, Ouch. Mer liv, nice. Eller mer, hälsa. Wow. Där dog jag, okej. Aj, aj, aj. Wow. Kom igen nu. Kom igen. Så ja, kom igen, så. Ouch. Det här är lurigt här. Jag fick extra liv här. Jag fick mitt extra liv tillbaka i alla fall. Det var väl bra. Det var bra det i alla fall. Nu fick jag en extra liv till. Holy shit. Nu har jag 18 extra liv. Det är helt crazy. Det är helt tokigt här ju. Det är precis som vad heter det? Det är precis samma sak som det var i min let's play av vad det hette nu? Just det var precis som i min let's play av Darkwing Duck, där jag hade så mycket extra liv och det. Nu har jag jävla mycket extra liv här nu också nu. Holy shit. Och förresten, Dead har ju full power nu, så det är verkligen bra här nu. Han har full power nu. Och det här kommer jag ihåg. Det här kommer jag alltid ihåg. Här får man vara snabb här nu. Här får man ha reflexer typ. Du ska hoppa mellan de här vagnarna och det. Liksom. Som ni ser där. Annars kommer du att ramla ner och dö. Och det är ju inte bra. Hoppa ner. Wow, okej. Fall inte ner nu, Deadeye. Överlev detta. Och krossa grodorna när du samtidigt åker på detta berg-och-dalbana till vagnarna, till vagnar. Okej, spara. Det laggade. Det laggade där, såg ni det? Det laggade där faktiskt en stund. Jag trodde spelet hade fastnat eller... Jag vet inte. Men det fastnade en stund när jag skulle save-state det. Eller spara det. Så fastnade en stund. Det hade inte varit bra om spelet hade fastnat egentligen. Okej. Nu ska vi se. Nu har vi Jenny här. Ska vi se. Det här kan vara svårt egentligen, för... han skjuter de här skotten hela tiden. Det är lite omöjligt att träffa honom. Och så ja, när du har krossat lampan på hans huvud det, så kommer han skjuta sin laser det. Så se till att hoppa underifrån här, annars kommer du att dö. Om du blir träffad lasern, för det är instant death är det. Kom igen. Jag har lite liv kvar, det är inte bra. Där dog jag. Okej, vi börjar om detta, Bossfighten. Yes, jag har krossat mig igång, nice. Såg ni det? Som du ser, om man använder Jenny med en gång på fighten, så kan du hinna krossa hans som du ser där. Hans huvud är. Som du ser. Det där var verkligen användbart där nu. Okej, akta låsen. Wow. Akta.
Ah, jag blev inte träffad någon gång. Holy shit. Och där, okej, okay, där blir jag träffad nu. Okej. Okay. En av delarna är sönder nu. Ah, nej, shit. Ah. Tusan, där dog jag igen. Goddammit. Vänta lite, krossade jag hans andra del nu också? Jag gjorde det. Holy shit, kolla där. Såg ni där? Jag krossade den andra delen med en gång också. Det där var helt galet det där. Vad grymt det där var. Ouch. Kom igen. Wow, okej. Okay. Okej, okay, kom igen nu. Du har detta, kom igen nu. Du har detta, Jenny. Yes. Sista delen, ögat nu. Sådär, då var det färdig. Där såg ni hur lätt det var, va? Använd Jennys beam och attackera ögat och det. Ja, så... Den bossfighten kan vara lätt, kan den vara, om du har Jenny med dig i gänget. För hennes beam, den är målsökande. Du kan ju styra den och det, och den gör ju så mycket skada. Så den är verkligen användbar för just den här bossfighten. Som ni såg där, så krossade jag ögat med en gång. Och sen i början där så krossade jag båda hans typ lampa på hans huvud. Och den andra delen så gjorde jag med en gång. På bara ett skott med en gång. Innan han, du vet, började skjuta det. Thanks Bucky. While I was held captive, I kept busy putting together a new weapon. It's my one shot does it all blaster. You can call it Thumper. If you press the fire button longer, it just gets stronger. Så vad detta betyder är att hans vapen, jag tror den här killen, eller pojken heter Wily, jag tror det. Som han berättar nu är att vapnet kan bli starkare om du håller knappen längre liksom. Så det blir starkare, det gör mer skada liksom. Det är vad han försöker säga. Okej. Bucky brought his brave crew together again. Men vad händer här nu då? Oh no, it's a trick which the Toad set to capture Bucky O'Hare. Så det var en fälla alltihop. It was a trap all along. Och nu är de infångnad i deras moderskepp. Bucky säger: Wake up, Blinky. Blinky säger: Captain, we're trapped in a Toad mothership. Ja, som sagt, i en grod moderskepp, hur man nu säger det. Bucky säger: They've taken my crew for sport. Blinky säger: Captain, we must save the crew before. Som sagt, här har ni password. Det är, lösenordet är MRM2K. Och som sagt, jag kommer spara på sexan här. Som sagt, i nästa avsnitt så ska vi tackla igenom detta moderskeppet och alltihopet. Ja. Så vi ses i nästa avsnitt i Let's Play Bucky O'Hare. Och det här var din kommentator Robixen, inte Bon Gamer. Så vi ses i nästa avsnitt i Let's Play Bucky O'Hare. Och så får vi se vad som händer med hans gäng och besättning och det hela. Så ja. Så ha det bra med er och hej då.